Välkomna tillbaka. Vi ska prata om filmen Gentlemen som är baserad på Claes Östergrens berömda roman som ju kom ut för drygt 20 år sedan, kanske till och med 25 år sedan. Och den bygger på en författare. Det är väldigt lätt att misstänka att det är Claes Östergren själv. Ung författare som hamnar i en stor häftig, får man säga, lägenhet på Hornsgatan 29C. Och där bor två bröder, nämligen Henry och Leo Morgan. Och det här utspelas då kring de här bröderna. Den ena brodern är en glad gamäng och den andra brodern är en djupsinnig poet som också har svåra psykiska problem. Och ja, det är väl ungefär det man kan säga så långt. Ni ska få möta både en av huvudrollsinnehavarna och regissören. Men jag tänkte att vi skulle titta på ett klipp först från Gentlemen. Ja, det mesta är som på farfars tid. Och man kan göra som man vill. Det är som en egen värld. Om man inte står ut. Din brorsa då? Nej, det löser sig. Leo i New York. Natten finns som en ständig möjlighet här. Det är bara att låtsas. Henry hade sprungit i kvarteret sedan barnsben, så han kände varenda människa. Där fanns affärer med allt utom kunder. Och varje dag var det lunch på Kostas. Ja, där ser vi hur författaren Klasa, som han kallas i filmen, bekantar sig med just Henry Morgan. Välkommen hit, båda två. Henry Morgan är med på scen och ser dig. Tack så mycket. David Dencik och filmens regissör, som är Mikael Marschman. Det här är, jag sa faktiskt fel, det är till och med 34 år sedan som romanen kom. Och den speglar ju då ett 70-tal Stockholm, får man väl säga, va? Och det är ju hela tiden en väldigt häftig kuliss som du som regissör får stort beröm för. Det är ju mycket detaljer och väldigt tidsenligt. Mm. Du har blivit kallad för så här vintage-regissör. Jaha, okej. Okay. Det är också. Du gillar det gamla folkhemmets 70-tal, ja. Får man en känsla av. Jag får träna lite på ämnet. Jag har gjort några serier och vi har väl tillsammans gjort några grejer också som har utspelat sig på 60-70-talet. För den är ju väldigt tidstypisk den här. Det är det som är roligt när man ser den. Du, David, som spelar då Henry Morgan. Det är en dekadant, en gamäng. Mm. En dekadant miljö och en gamäng som är väldigt sådär frikostig. Men det är något mystiskt med honom hela tiden, känner man. Ja, han döljer många saker. Han har olika personliga sidor han tar fram. Han är en glad gamäng och en väldigt underhållande person. Och en karismatisk person att vara ihop med, när han är tillsammans med Klas, eller Klasa, alltså författaren, den andra killen vi såg på klippet. Mm. Men sen har han ju en relation till den här brorsan du snackade om tidigare. Där blir han lite en annan kille. Mm. En persona som han har dolt lite för Klas. Han blir mer en mer omhändertagande nästan person. Nästan som en pappa, känner man. Precis. Mm. En sida. Och sen har han en... Han sitter fast i en väldigt svår kärleksrelation till en kvinna som han är djupt, djupt förälskad i. Men den kvinnan har också några dolda sidor. Mm. Och han är väldigt oförlöst. Han är helt enkelt som en sorts gisslan i den här relationen. Och har gjort sig beroende av henne och hennes andra älskare. Och det spännande är ju att hon är lite mer av en bifigur faktiskt i romanen, tänkte jag på när jag såg filmen. Här lyfter du fram henne. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Det blir ju också som i film att det blir så konkret. Mm. Du måste ju prata mycket med Claes om det där. Att någonting du läser och du får bilder i huvudet. Men det finns fortfarande möjligheter och mellan raderna. Aha, det kan vara si eller så. Här blir det ju liksom den du ser eller det du ser i bild, det är det du ser i bild. Mm. Och så ska det, inom det så ska man skapa någon mystik. Men vi valde i alla fall att vi ville att Maud skulle ha en mer central roll och synas, som blir mer pregnant så där, i det här annars rätt så manliga galleriet, får man väl säga. Ja, hon är viktig, hon är väldigt viktig nämligen. Det, även om man läser romanen så är det hon är orsaken till att vi... Det är man minns på något konstigt sätt. Ja, hon är också, kanske för att hon är så pass mystisk, men hon är också orsaken till varför de här männen, eller varför utan att berätta för mycket, varför konflikten i filmen överhuvudtaget finns till. Det är ju det är en film som handlar delvis om beroende också. Mm. Det här är Claes Östergren som sa det vid vår första kollationering. Och det tycker jag är en väldigt bra bild. Alltså, i någon sorts,
det är en komplicerad sak att vara beroende av andra människor eller beroende av allt från medicin eller alkohol eller hur det nu är för vissa andra karaktärer i filmen. Eller i relationer som, ja det var det. Ja, för den, alltså emotionen att den här kvinnan till Maud hänger också ihop med en sorts materialism eftersom Henry vinner helt andra saker på att stanna kvar i relationen. Mm. Det ser man om man ser filmen. Mm. Och sen är det ju det här beroendet mellan de här bröderna som ju filmen också väldigt mycket handlar om. Att försöka rädda en bror, och där kommer ju författaren Claes in också. Han står ju helt handfallen inför de här scenerna av den här brodern Leo som är på väg att gå under hela tiden. Mm. Och som Henry har tagit på sitt ansvar att rädda. Mm. Det är en väldigt spännande relation. Det går ju nästan inte att rädda en människa, det är det man ser i filmen. Nej. Det är plågsamt. Plågsamt för Henry. Mm. Men det är verkligen det. En som vägrar att försöka må bättre. Mm. En som insisterar på mörkret på det sättet. Och som är så begåvad, förstår man ju också. Ja, det är ännu mer plågsamt på sätt och vis. Men din rollkaraktär försöker då lätta upp stämningen med mat och bubbel. Och han iscensätter sin tillvaro väldigt mycket. Han tycker allt är roligt. Allt är en fest. Allt är föremål för en anekdot. Alltså bara det att, eller en ursäkt att fira. En orsak att fira, det kan vara att man ska diska. Det måste man liksom. Är ni sådana själva? Ni tar tillfället att fira så fort det går? För det är ju en sympatisk sida av honom. Det tycker jag väldigt. Ja, jag tycker Micke är väldigt bra på att fira. Är du det då? Jo då, vi firar. Nej, men det, jag tycker man ska vara glad för varje dag som kommer. Man kan väl fira på olika sätt. Det måste inte vara med alkohol varje dag. Man kan ju fira med en lussekatt eller någonting också. Exakt. Mm. Eller på ett helt annat sätt. Måste inte äta någonting för att fira. Du kanske snart ska fira. Jag har skäl att fira. Ja. Är det det du fiskar efter? Ja, det är det jag fiskar efter. Ja, just det. Jag ska fira att jag ska få mitt första barn. Mm. För det var väl det du tänkte? Häftigt, det var det jag tänkte. Ja, det hoppas jag. Vad roligt. Hoppas att det blir firande. Ja, det kommer det bli. I anslutning till det. Ja, det bestämmer man ju själv. Det är det som är så bra med Henry. Han bestämmer ju själv när det ska firas. Ja, exakt. Så det kan man bestämma själv. Han har tolkningsföreträdare. Mikael, det här samarbetet med Claes har varit intensivt, har jag förstått. För att han har ju. Han sa till mig när jag läste om Gentleman så tyckte han, blev han generad och tyckte det var pinsamt barnsligt på sina ställen. Och sen har han skrivit ett manus till filmen. Precis. Så han kan ju inte klaga. Nej, han har väl fått chansen att rätta till det. Han har varit missnöjd. Men han var, hur har ert samarbete varit? Det har varit otroligt intensivt och roligt förstås. Ett av de bästa samarbeten man kan tänka sig att ha med en författare som har skrivit en framgångsrik roman. Nej, men han har varit så otroligt öppen och inte alls, alltså totalt prestigelös och hela tiden tänkt vad blir bäst för filmen? Hur ska han kunna hjälpa till att berätta den här historien? För långfilm och inte nödvändigtvis fastna i sin egen roman och egentligen har jag varit lite good cop bad cop sådär. Fast jag har varit den som kanske har släppt in lite mer från den här lägenheten tillbaks in igen, därför att ett tag så var det så himla långt ifrån. Det har ju varit en process under många år, så det har varit lite fram och tillbaks. Och sen så kommer ju skådespelare in och team och allting, och då finns den här bibeln någonstans som ligger där. Och det är ju så att man kan inte undvika att gå tillbaks och kolla i den. Den är ju så otroligt inspirerande. Vi hade ju repetitioner och ibland så känner man, den dialogen eller den här antydan. Kunde man ju ringa Claes och säga, ska vi inte putsa lite på det eller lägga till någonting där eller ta bort? Så att det har varit en väldigt levande process som har pågått. Han var mer för Kill Your Darling sen vad du var, låter det som? Ja, både och. Det var lite, det berodde lite på vad det var. Men vissa scener, vi var nog rätt överens om till slut vad vi ville ha med i filmen. Men processen hölls levande hela vägen från första maskintangents, eller vad säger man? Första bokstaven som han skrev. Jag tror du sa i någon intervju att jag har badat i glaset. Ja, herregud. Ja, jag tycker det är symbiotiska. Är det så? Ja, verkligen. Det slog mig igår när jag satt i ett annat samtal. I anslutning till din första fråga när intervjuet startade. Mm. Att ni båda två skriver ju ur er egen uppväxt och ur er egen barndom. Och ni är väldigt upptagna av det livet ni har levt fram till idag. Fast jag är mycket yngre än här. Ja, du är mycket yngre än, men det här filmen utspelar sig på 70-tal, men alltså på 60-tal, på 70-tal, framför 80-tal. Och jag ser det faktiskt, nu råkar det då bli en Stockholmsskildring och det är det som hyllas också. Och det bör också hyllas, men det är lika mycket, kan jag se, när jag, nu känner jag både Micke och Claes och har träffat dem ganska mycket, att det är också en sorts en nostalgisk blick på sitt eget levda liv.
Att det var bättre förr? Ja, det ska jag inte kunna uttala mig om. Men man kan väl, utan att kränka någon, tycka att det är också en lite romantiserad bild här och var i alla fall. Den analoga tiden med vinyl och med kassettband och man hade vanliga telefonstick och hela den där biten. Mm. Livet kanske var lite enklare. Jag kan också känna det. Men det som, och jag som då var med på den här tiden, du kan ju säga att det är fantastisk research och uppbyggnad av miljöerna. Vi kan titta lite, vi har tagit lite bilder från hur du har skildrat Stockholm just i den här filmen, därför att man känner igen sig. Och det är klart att det här kollektiva sättet att leva och vara och så, ja, det är möjligt att jag också är lite nostalgisk, men det var ju häftigt. Det var det. Ja. Och det fanns en politisk glöd och medvetenhet som också finns som kuliss i den här filmen hela tiden. Ja. Som också var så stark under den tiden. Mm. Mm. Och jag tänker lite grann på att det är bra att ha egna upplevelser, sådär som att du känner igen det, Claes. Mm. Jo, väldigt mycket så. Alltså, jag var ju inte med då på det sättet på den tiden. Jag var ju liksom rätt ung då. Men det är faktiskt rätt viktigt, tror jag. Eller för mig är det väldigt viktigt i de här projekten, i synnerhet speciellt det här projektet, att man har vissa dofter kvar. Mm. Eller i alla fall att man tror sig ha vissa dofter och bilder kvar. Mm. Det kanske kommer från gamla fotoalbum från morfar och mormor och sådär. Men barndomsminnen kan också vara ett starka och präglande. Liksom. Tar man Lasermannen som ju är en av dina mest kända filmer för en stor publik. Och då var det ju också så att du var ju rädd själv när du var för Lasermannen. Jo, den låg ju väldigt nära mig. Då var jag ju väldigt ung. Det här var tidigt 90-tal när han härjade och... Då kände man ju den här oron var ju liksom, den var ju närvarande, den var ju konkret. Då var man liksom satt på sig luva för att inte visa att man hade mörkt hår och eftersom man sköt mycket på människor bara på människor som såg lite osvenska ut. Ja, precis. Så det var extremt märkligt tid. Så att när det projektet kom så kändes det ju väldigt naturligt att göra det. Det var också vårt första stora samarbete. Det betyder jättemycket för mig. Och den filmen betyder ju mycket för dig också, kan jag tänka mig. Oerhört mycket. Ja. Alltså, jag tror du sa det nu själv. Det betyder mycket för oss båda två. Mm. Och innan så positiv... En startpunkt. Ja, alltså det kom att definiera våra karriärer i en viss mening. Och vem, man upptäcker ju vad man är duktig på också när man sätter igång och jobbar. Och vi hade kanske kunnat göra en Jönssonligan och hittat in på ett annat sätt att mötas över det. Va? Men nu blev det inte det. Nu var det Lasermannen. Och ja, det har ju... Och du har ju pratat om ditt judiska arv. Och då tänker man också på den tid vi lever i idag. Det fortsätter ju hela tiden den här processen. Att människor är utpekade på grund av hur de ser ut eller vad de tillhör för grupp. Mm. Så att den i filmen är ju också den historien ständigt aktuell. Mm. Absolut. Mm. Den här filmen då, vad tror ni att... Det här kommer ju bli en berättelse också om ett Sverige förr i tiden. Mm. Som ju också var ett politiskt Sverige, väldigt mycket ett folkhem som lite grann är på väg att... Alltså Gellert Tammar hade det som undertitel på Lasermannen, just en berättelse om Sverige heter det när man köper boken. Och jag kan tycka allt Micke har gjort är det. Alltså, om du sitter på Upp till kamp, det är en berättelse om Sverige, om då Göteborg och en annan, en sorts kusin till Stockholm. Va? Och den här filmen är också en berättelse om Sverige, eller om ett Stockholm i alla fall, om ett urbant Sverige. Så det kan man nog, en rubrik man kan ta och flytta till mycket projekt. Det Claes Östergren också skriver och det som Micke tycker verkar, för du gör ju inte science fiction, har du gjort det än i alla fall. Nej, tyvärr. Eller något medeltidsdrama eller så. Men det kanske kommer. Sen är det otroligt att den här lägenheten på Hornsgatan 29C, den är ju, utspelar sig i, eller ni har byggt upp den i Litauen. Interiören är uppbyggd i en jättestor sporthall i Vilnius. Det är helt 2 meter över mark med enorma fotofonder. Men den är så alltså vi hade en sån otroligt duktig scenografiavdelning ledd av scenograf som heter Linda Jansson som gjorde, hela det där gänget gjorde ett enormt jobb. Man kunde ju dra ut vilken liten låda som helst och låg det tidstypiska bestick eller små lappar i böcker i bokhyllorna. Handskrivna lappar av Henry och Lee Morgan. Det är verkligen en fest för ögat. Jag kom in där och blev helt först. Vi hade givetvis jobbat med det under process och fram och tillbaka också sett bygget. Men när det stod klart så kom jag dit och så var det bara som en chock verkligen att gå in där. Ja. Och man gick upp, det var en trappuppgång som var byggd och precis allting fungerade. Det var dusch, det var gasspis, det var you name it. Men det är som tak
lampor, varenda liten pinne. Jag var tvungen att ringa Claes och säga, du måste komma hit nu. Så, ja, så. Jag mötte honom när han var på flyget, väg, han var, när han kom tillbaka, han var helt tagen. Ja, men det var väl, alltså, men lägenheten är oerhört viktig. Ja. Det är ju som en roll. Mm. Och faktum är att lägenheten filmas ju utan skådespelare också. Mm. Ganska mycket. Ja, påfallande mycket. Mm. För att den säger så väldigt mycket om de som bor där. Va? Mm. Och... så det var, om brödernas historia. Om brödernas historia och om det är arvet. Hela tiden drar för... att natten det, finns som en ständig möjlighet, man, säger vi. Ja, just det. Och att det ska vara där inne som allting sker på något sätt. Det spelar ingen roll om det är dag eller natt. Mm, precis. Så det var en nyckelspelare på något sätt. Att få till den här lägenheten. Mm. Den skulle kunna existera. Varför där? Är det för att man ska hålla sin budget och det är billigare att bygga upp sådana här bland annat. Så fanns det ju väldigt duktigt. Men sen var det faktiskt också så, fanns ett annat skäl, att vissa exteriörer var vi också tvungna att återskapa. Eftersom här är rätt, så det är ett sånt svindlande äventyr som utspelar sig både här och där. Det är inte bara Stockholm här, utan det är Paris, det är Berlin, det är Jylland, det är Köpenhamn. Men några av miljöerna, vi letade också, jag minns Berlingatan, du vet, Kungfurstedam, som vi ska bygga upp, som är helt omöjligt att filma på det riktiga, därför att det är för modernt helt enkelt. Då hittade vi faktiskt en gata i en stad som heter Kaunas, som låg någon timme eller två från Vilnius. Mm-hmm. Och där byggde vi faktiskt upp en Berlingata, och sen så fanns det andra exempel också. Så det var vi sökte andra miljöer utomlands. Sen har vi varit i Paris och Köpenhamn och Jylland också, men det var det. Men lägenheten, där hittade vi i alla fall den här sporthallen som var enorm. Som vi hade mycket större än vad vi kunde bygga här, för det krävdes så mycket. Hoppas ni har gjort en bakomfilm, har ni kanske? Ja, det finns en sån faktiskt. Gör det? Mm, det finns en film på bygget från första liksom spiken till sista parken. Det vore intressant. Ja, det vore jättespännande. Får komma ut och visa den. Kan skita, ja, precis. Kan man kika på. Ja, jag hoppas många går och ser den här filmen. Den är ensam i sin genre, tycker jag. Man vet inte var man ska placera den, och det är ju så bra. Det ska vara ett stort äventyr, så hoppas vi. Ja, det är det verkligen. Tack för att ni kom hit. Tack för att du kom. Gentlemen som går för fullt på biograferna, gå och se den.